but shots. Och så är det offside. Noterbart det. Oh! Oh! Nu smäller det till! Nu blir det elakt! Armen är höjd! Ja. Boma! Får tag i en junior där någonstans för i högen. Och Stenman! Minst i laget är han väl egentligen, den unge Stenman som har varit i J20 och spelat så sent som igår. Här kommer det bli en repertoar av utvisningar. Så här gick det till. Stenman möter Boma. Det är inte mycket att snacka om. Den tacklingen är ingenting. Så det är faktiskt Stenman som drar tag i Boma det första som händer. Det är inte tvärtom som jag trodde här uppifrån vi sitter. Och sen blir det lite gurgel. Oskar Nilsson är där och han är också naturligt aggressiv. Så att... Malmö är ju typ två huvuden högre allihopa där. Men faktum att det är Elias Stenman som får en bra propp av Boma och tar tag i kragen på Boma, så att jag vet inte riktigt. Tonåringen kommer väl inte att bli ut.